välkommen till en ny vlogg. Idag är det vlogg... Vänta nu. Jag vet inte, skit i det. Men vi ska åka och polera båten och sätta in i inredning i båten idag i alla fall. Det är det nu kommer göra då, för vi ska ha lite... Jag ska till frita och sen kanske kompisar ska sova hos mig. Innan bytt kläder. Det har vi gjort. Och sen ska, nu ska vi åka och polera båten och fixa inredning i den. Så annat tyg för inredningen. Ja, nu ska vi i alla fall ta ut som remsen med bubbelplast. Sen ska lägga grejerna på. Feeling like my life was excellent. She jumped on top of me like let's have sex again. This ain't no investigation, I don't even question it. I'm the type to inspire your girl to get undressed again. Take it off, we can make some offspring. We don't sleep, we just fuck. I'ma need some coffee, your boy getting busy with a Sydney and Sydney. Men nu är vi här i typ, alltså det mellan Västervik och Gamleby. Eller nej, Gamleby och Viken tror jag det. Ja, så det här båten är. Här vi har båten på vintern och det där. Så nu ska vi gå in och fixa med båten lite. Ja, och det där är inte våran båt. Här är våran bruna båt. Nu ska vi åka igen. Vi skulle bara kolla. Ja, här är våran båt. Vad sa du? Det var någon som hade sprängt det av hålet i toaletten. Ja, nu ska vi plocka ur alla grejer som vi har varit och sytt om på bäddbädden. Så det är nytt konstskinn överallt på alla soffor och paneler och sånt skit. Så nu ska vi lägga av det här och lyfta in det i båten och montera. Och hoppas vi kommer i till midsommar, det är inte säkert. Jag kan visa vad jag har gjort för några rackare tyg. Kolla, jag har bytt den. Och den. Har jag de två jag har bytt. Och sen har jag bytt den. Och så sitter den likadant på andra sidan. Sen har vi städat lite där uppe. Jag städar lite och städar mycket. Ja, och sen pappa har han målat lite här under nu. Jag tror Riley och jag ska polera lite nu. Ska det bli roligt, Riley? Vi städat invändigt i båten och sen har vi polerat utvändigt. Men vi är inte klara, så vi har inte polerat klart. Akta. Ja, men vi är i alla fall inte klara, så vi ska fortsätta imorgon uppe på båten. Vi har polerat här. Ja, det där vi. Nu ska vi åka hem. Klockan är typ 9:15 nu. Nej, 9:30. Jag vill sitta här nu, för jag satt här förra gången. Då får du sitta här. Ja, nu syns vi här och äter, för vi har varit lite hungriga. Ja, nej, men nu väntar vi på att våra mackor ska bli klara här, för vi ska äta. För ja, vi har varit lite hungriga efter vi har jobbat så hårt.
Vad är det? Vad är det? Vad vill du? Gamer lite Pornhub. Ja, tack för att ni kom på den här videon. Så är vi i nästa video. Hejdå! Okej, hejdå. Åh, men sluta! Nu ska jag sova här i min säng. Med strumpor. Bakåt hållt! Gilla, dela, prenumerera. Ni får gärna lägga en tumme upp om ni vill. Det skulle vara schysst.